om du sätter på tändningen nu så startar skärmen upp här. Ser oss nya SRF. Ja. Oj. En helt ny upplevelse. Nu står den här i sportläge. Och det innebär full effekt. Och begränsad återladdning. Det är rätt rejäl återladdning på den här annars nu, i och med att det har tillkommit då kurv-ABS och antisladd och antispinn och sånt där. Det kostar på sig att ha rätt mycket mer återladdning. För att skulle bakhjulet låsas, vilket man var rädd för tidigare, så trädde ju skyddet in istället. Ja, ja. Jag skulle vilja be dig börja köra på ekoläget, för att det är massiv effekt annars. Ja, ja. Det gör man på den här mode-knappen här. Så om du trycker och håller den inne så börjar det blinka. Ja, just där. Och så trycker du åt sidan så växlar du. Petter. Du kan köra på Petter där, eller om du börjar på Eko kanske är ännu bättre. Rain. Eko. Där har vi Eko. Ja. Och så trycker du en gång till och bekräftar det. Ja, ah, så är det. Du kanske lägger och börjar på den så kan du växla upp sen. Man kan byta körläge medan man kör. Då man släpper gasen. Men det är lite billigt att hitta nu. Ja, ja, vi kan välja med Eko. Där hade mode-knappen satt tidigare. Jag sitter farthållare numera. Aha, cruise control. Det är helt skönt att köra med farthållare. Och man kan liksom koppla av på ett helt annat sätt. Och den är jättesmidig att hantera. Men det är lite, gasen är så explosiv om man säger så. Va? Så att det är lite svårt att hitta rätt hastighet. Aha. Träna lite helt enkelt. Ska vi ta en liten tur och se hur laddningen funkar också då? Det gör vi. Mm. Hej. Ja. Oh. Så, ja. Det här är egentligen bara att plugga in den här. Och där. Nu har vi power och current. Alltså hur mycket ström och effekt. Nu känner den sig för här. Kommer den snart att börja räkna upp. Nu känner den av här och så går laddningen strax igång. Kapaciteten på den här laddstolpen är 22 kilowatt. Den här motorcykeln i detta utförandet är bara utrustad med en 3 kW laddare. Mm. Därför kommer vi upp här nu i 2,8. Det är liksom, det är nästan 3 kW. Det är ju på andra sidan. Det här är ju liksom mot batteriet. Ja. Men i premiumversionen av den här motorcykeln så har man två stycken 3 kW laddare. Okej. Och då nu använder vi bara en av de tre faserna. Då sitter de på varsin fas och jobbar de parallellt. Ja. Och sen kan man dessutom utrusta den här med en extra 6 kW. Då har man alltså 3 plus 3 plus 6, totalt 12 kW. Och tack vare att de då kör på varsin fas så är liksom, det är ingen stor belastning, utan det går ju utmärkt att ladda på 12 kW här. Ja. Och då laddar du fullt på i princip en timme. Ja, ja, ja. Men det riktigt fina är att man kan använda det hemma också. Men de grejerna som man köper till, vad ska du ha med? Ska du ha en väska då eller vad? Ja, också eller något. Ja. För det finns ingen plats att här jo, på. Det gör det. Det gör det. Absolut. Det är lite kanske, för man får inte in hjälm och sådär. Men... Oj, men... man kan få med sig en sladd i alla fall. Ja. Här finns också USB-uttag. Ja, just det. Ladda telefoner och grejer. Nu har vi 86% och vi har satt en laddgräns, så att vi laddar, man kan välja inställningarna.
hur mycket man vill ladda. Det stänger av laddningen och jag har satt den på 95%. Men man kan välja liksom att ladda till 63% om man vill. Om det är vad man behöver för att komma till jobbet. Och sen så kan man fortsätta ladda där istället. Om du går och tar en fika nu när du står och laddar. Mm. Och har kopplat ihop din mobilapp då med motorcykeln. För det här är faktiskt världens första uppkopplade elmotorcykel. Den har en eget simkort. Så den kan kommunicera med dig med. Okay. Då får man ett meddelande att nu är jag fulladdad. Och så stänger den av. Men vi vågar ställa den vid laddstolpen så här, om du går iväg och fikar eller någonting, vågar man göra det? Ja, det är bara att ta nyckeln och gå. Jaha, oj. Den behöver vi inte sitta i. Nej. Men om man sätter på tändningen och det är så klackar så går det i och håller fast den här. Okej. Okay. Det är lite stöldskydd också då, att ingen ska kunna rycka. Ja, det var det jag tänkte på också, just det. Smart. Ja, men sätter du på tändningen, där kopplar du förbi va? Då har du knäppt. Ja. Den är låst. Och det är den klackar som går i de här spåren här helt enkelt. Titta här. Så finns det två olika typer. Ska vi se om vi kan. Det här är typ 1 och typ 2. Ja. Europa så har vi mycket trefas. Ja. Och den här är alltså tre faser här i. Mm. Det här är motsvarande så kallat typ 1 som är enfasversionen. Och den här är jättevanlig i USA, Amerika och Asien. Mm. För där har de oftast enfas och så har de större säkringar istället. Aha. Och i USA så sitter det en sån här typ 1-anslutning på den här SRF:en. Därför har det varit lite förvirring. Är det verkligen typ 2? Men alla i Europa har typ 2. Och i USA har man typ 1. Mm. Och så kopplar man ju helt enkelt alla tre laddarna till en och samma fas. Och så måste man ju ha betydligt mycket större säkring. På det här sättet så har ju Cero löst det suveränt bra med trefas i Europa och enfas där man använder e-fas. Okej, okay. Smart då, okej. Okay. Jag hörde att de har döpt den till Surf i USA. Precis, det passar, i Kalifornien, ja, passar ju då. Exakt. Zero Surf. Det är 110 hästar och 190 Nm här. Det är en helt ny elmotor, den heter Z-Force 7510. Ja, just det. Och siffrorna handlar egentligen om hur stort innehållet, alltså rotorn i motorn är. 75 heter alla Zeros motorer, även den där FX:en. Och det är för att diametern då på rotorn. Ja. Där heter den 75,5 för att magneternas längd som går på det här hållet, bredden på motorn, ja, är då 5. Här är de 10. Det är en massiv batteri. Ja, och vad man har gjort här har man ju liksom byggt, man har fortfarande den passiva kylningen. Men det, är det här liksom fansa för kylning eller? Ja, ja. Man har ju fått till det riktigt, riktigt snyggt. Sen har man ju då konstruerat en helt ny sving här. Men det är fortfarande så att centrum på svingen är ju helt i linje med motoraxeln. Ja, okej. Ja. Och det gör ju det att remmen håller precis samma spänning. Ja, oavsett fjädringsväg. Så kan du ha optimal spänning hela tiden. Wow! Ännu finare väg här om du vill. Ja, det? Ja. Vi hade 3 kilometer till framåt här. Okej. Och sen så kommer en alldeles underbar väg.